Här Toms bästa vän sitter bak i bilen mellan oss sju flickor och trivs. Tom har bett en enda stad till honom flytta fram, men då fick han sig detta till livs. Säg det nu, 1, 2, 3, kära du, låt dig inte distraheras av oss. Du har nog att göra med att köra oss. Vi har det bra, vi har bak i bilen. Och vill ej vara med om någon krock. Didudidamdam, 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 du, du. Didudidamdam, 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 du, du. Ja, didudidamdam, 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 du, du, du.